God morgon. Ja, god morgon. God morgon. Vad ska Hilo och jag göra idag? Idag så ska vi fira. Du kan komma och sätta det här. Ni ska laga mat till oss. Nej, men vi ska fira. Idag så ska vi fira våran 200 000 prenumeranters video. Mm. Och många önskade ju att vi skulle göra en video där ni skulle bestämma hela dagen. Mm. Och det ska vi göra idag. Och jag sa en grej också när jag var själv i bilen och du var ute och handlade. Mm. Så sa jag att mamma ska bada isbad. Mm. Vi kanske inte hinner med allting idag. Jag ska också göra en bra idé att mamma ska bada isbad. Men pappa, då ska jag också göra. Nej, pappa är inte så mycket för att bada. Ja, du menar att jag är det? Mamma, nej, gå till Netflix, pappa. Gå till Netflix. Nej, jag vill se det som vi tittade på igår. Pappa Robin, tänk på att det är jag-dagen. Jo, men vi måste ju se på nyheterna, det är väldigt viktigt. Mm. Tänk om det så att vi kan komma in i Göteborg. Det kan vi. Åh, jättra, vi kollar vilket hål det är i mina raggsockar. Slitit ut dem. Pappa, du är värdelös på att säga ja. Nu är det jag-dagen, Robin. Jag säger ju jämt ja. Jo, men idag är det jag-dagen. Då är det Netflix som gäller. Men jag vill titta på nyheterna. Alltså, vill titta på nyheterna nu istället då? Det är ganska nyttigt att kolla på nyheter. Men jag blir inte nyttigare bara för att titta på nyheter, mamma. Vad sa du? Jag blir inte nyttigare för att titta på smartare, älskling. För någonting som annat har hänt, inte jag. Mm. Det var så gärna att du sa att det är ganska nyttigt att se på nyheterna. Mm-hmm. Så hon blir nyttigare. Mm-hmm. Mm. Ta något smart då. Ja. Mm. Ska du väcka din stora syster? Ja, kom. Det är jag, Daniel. Det är jag, det kommer. Jag kommer inte låta mig vara så jävla trött. Ja. På riktigt. Det är ja-dagen, Kaylee. Ja. Okej, jag bestämmer. Jag bestämmer. Låt mig vara. Det är ja-dagen, Kaylee. Hon är så tråkig, Kaylee. Ja-dagen! Kom nu, Kaylee. Hon får vakna till liv. Livet med tonåringar. De är så glada hela tiden. Sprider glädje och energi. Något. Nej, idag är ja-dagen. Och om ni nu vill hjälpa då och privilegia mina stackars barn som då verkligen ser fram emot den här dagen, så får ni gärna klicka en tumme upp på den här videon. Och också, nu tog jag helt fel i håret, men också hjälpa oss att komma upp till det som Chloe helst av allt nu då vill. En miljon, det kommer ju aldrig hända, men tänk vad coolt om våran lilla skincare. Jag har redan gjort min skincare. Sånt där som faktiskt inte, det där styr jag över. Nej. Jo, det gör jag. Nej. Men det som... Får jag välja parfym till dig? Det har jag redan tagit. Men nej. Men du kan få välja kläder till mig sen. Nu ska jag åka in. För ni har ju faktiskt redan sagt en sak som jag var tvungen att förboka. Och det var att ni sa att ni vill gå på bio idag. Nej, jag sa inte det. Du sa att vi hade fått biljetter. Ja, och då sa du att ni ville gå på bio, annars hade jag inte bokat idag. Jag sa att ni kanske ville gå på bio, så då säger jag ja till det. Okej, ja. Vi ska i alla fall gå på bio ikväll. Mm. Men det jag skulle säga var att det hade ju varit lite coolt om våran lilla minikanal hade varit den första... Nej, det finns redan en familjekanal. Lundellhuset har nått 1 miljon. Men om vi kanske kunde vara näst på tur och nå 1 miljon. Men det kommer typ vara omöjligt om inte ni hjälper oss med det. Så klicka gärna på prenumerera-knappen så blir vi superduper glada. Ja. Då kan vi göra det till om mamma får 1 000 eller om jag får 1 miljon när vi får en guldtavla. Då så kommer mamma, då kommer jag putta, och då kommer vi åka till något spa och där det finns hav och då kommer jag putta ner henne där. Ja, då kan jag lova att jag badar i isvak. Jag får slänga de här strumporna nu. Har du lust att göra det? Kolla, det är hål i strumpan. De är döda. Det är för att Jag använder sådana strumpor varje dag. Ja.
Okay, så att, men det gör vi sen. Okay. Nu äter vi frukost jag först. Du kan ta med pappsen där vad du ska ha till frukost. Jag tror vi tar och tänder lite ljus faktiskt, det är mysigt. Robin, du får hjälpa Chloe med frukost. Robin måste också träna lite på det här med ja-dagen. Han ska säga ja till allt. Det är spännande att se vad jag får ta på mig. Det är lite ruggigt nu på morgonen, men jag vet att det faktiskt ska bli finare framåt dagen. Det ska vara lite regnigt nu, men framåt dagen så ska det bli bättre. Men det är svårt att tro just nu. Det hände också en liten olycka igår i stallet. Men modell slog i. Oj, kan du ta in hundarna, Chloe? Just det. Men det är inget. Ja. Så att jag kan, nu när det regnat så kan modellen inte gå ut. Hon har fått sy några stygn ovanför ögat. Man bara, bra. Smart häst. Suck. Men ja, men nu kör vi igång den här dagen. Nu ska inte jag stå här och prata med. Jag ska också få liv i den lilla tweenie in the room. Chloe, vill du ha O'boy? Ja. Jag stängde det. Alltså en sån här ja-dag är ju ganska mysig. Men det hade ju varit ännu mysigare om det var strålande sol och härligt väder. Just nu är det ganska så ruggigt ute och kommer bli... Mamma, så... ja. Jag tänkte att jag skulle ge lite videor också sen. Ja, kanske det. Ja. Problemet är så här, Chloe, ja-dagen är saker ni ska få göra, inte saker vi ska bli utsatta för. Jo. Varför var det på förra ja-dagen då när vi bodde på Hemmeligatan och bestämde för frukost? Mm. Och vi bestämde vad vi skulle... Jag tänker ni kan bestämma saker ni kan få göra. Vad är det? Jag vill ha mellodag. Jag vill att vi ska, någon ska kommentera. Ja. Eller någon ska göra samarbete, alltså mello. Mm. Och så ska man gå ut och ha mellokläder. Ja, det är också väldigt roligt. Nej, men det är... Liksom, det kommer bli så lurigt nu, för nu kommer det liksom regna, det ser lite pluskar. Vi hade behövt gå upp. Chloe, jag hade behövt salta paddocken idag. För att få i lite salt i det här nu, sen ska det bli superkallt, så tror jag fasken att det kan bli bra i paddocken. Så det måste vi göra sen när vi ska rida. Men modell då kan inte ridas på ett på dagar, för att hon har ju då blivit sydd. Så det är så typiskt sånt här händer. Men olyckor är lätt framme och förhoppningsvis har det ändå gått bra med henne. Men det är ju tråkigt när det sker såklart. Jaha, du fixar pappas hår nu? Ja. Kan vi inte äta frukost nu då? Så har jag börjat. Mm. Men jag vill äta frukost nu i alla fall. Okej, vi ska göra en smoothie. Jag måste prata mycket, Nelly. Och vi ska lägga i lite avokado och tomat och lite... Vi ska lägga i massa äckliga saker. Ja, ASMR. Nej, kan du... Så, nu kör vi. Så vi ska bara lägga i massa... Hej! Massa saker! Så vi ska lägga i massa äckliga saker. Kom inte ut i köket! Okej, du kan ju, för det är bara mamma. Okej, vi ska ta den här primern. Den är faktiskt ganska god. Jag tycker det. Vi ska få sån här på från Älskarsson. Två tomater, ett glutenfritt chokladkex och en bricka Marabou choklad. ASMR! Och jag tror att jag tycker det är ganska gott. Inte jag. Bara mina händer nu. Så vi börjar med lite sån här. Det är ju tropical punch. Bara lite. Kommer du köket? Ja. Vi måste så. Så nu lägger vi en tomat. En till tomat. Ett kex. Och så gör vi så här. Vänta. Vad är det i den? Det är glutenfritt kex. Det är det vi tog ifrån den låda mamma åt ifrån vår. Bra. Nu är det verkligen att vi ska hälla i den här. Marabou chokladbrickan. Om du inte kan äckla spela, det är ju denna som förstör. Nu ska vi ta den med sina knäckebrickor. Ja. Lägg lite leverpastej också, Chloe. Mm. Nej, mamma, jag är allergisk mot det.
fan, jag har aldrig kunnat äta det här. Vi måste ha lite mer... Lukta. Vi måste ha mer... Håll över näsan. Så, det här blir jävligt bra och jävligt äckligt. Okej, kom igen. Vi behöver inte hålla över näsan längre. Vart är mitt lock? Nu ska vi gå till mixen. Mamma, om du tittar bak nu så... Blir jag arg. Jag blir väldigt arg. Du kan titta på det. Den här är inte till dig. Okej, då har vi slängt in här då. Jag kommer ju höra den nu. Den är ganska hög ljud. Nu guys. Nu ska vi hälla upp den i en fin liten skål. Okej, mamma. Då har vi... Jag kan säga så här, det är alla mina favoritsaker. Nej. Varför ska jag få det där? Min pappa ska också på en sen. Ha? Det är fisk. Eller ja. Det är kött. Kan vi ha det? Nej, jag kommer kräkas då. Det går inte. Synd. Varsågod. Det är ingen gluten i alla fall. Ska jag säga vad det är? Ja. Det är tomater. Dina nej, gluten. Jag skulle säga du la i. Ja. Okej, det är tomater, det är dina shakes, och en ruta choklad, det är primer, och det är... Primer? Prime. Nej, dricka. Ja. Och det är kaviar. Så det är egentligen bara så att du tycker det är gott här? Nej, för att det var inte jättegott. Ni får gärna smaka om du vill. Nej. Nej, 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 nej. Ta bort det. Drick, morsan. Nej. Drick! Ta bort. Pappa kanske. Men det är kaviaret. Det kunde varit mycket värre, men jag är mest imponerad över våran grymma blender som mixade det så. Men skölj gärna ur den med en gång, för att annars så fastnar det. Kan jag få ta glass? Frukost. Kan jag få ta glass? Frukost först. Ja, men jag ska säga ja, Chloe. Ja, men du ska få ta glass efter du ätit frukost. För att annars får du ont i magen, då kan vi inte åka någonstans idag. Alla kommer på. Nu så ska vi upp och rida. Sluta! På riktigt. Ja, nu ska vi på rida. Och mamma, hon ser ut som en nisse. Ja, och jag har försökt. Hon får inte trampa på kylskåpet. Och så... Ja, efter detta så har vi bestämt att vi ska till Konga hela. Och sen så kanske vi ska gå på paddla. Nej. Mamma. Inte min axel, tack. Nu måste vi komma ner också. Jag tror inte vi kommer hinna något paddel idag. Nej, men jag kan ställa mig på bordet. Oof. She blowsing out yells. Nu måste vi upp till hästarna. Ja, så du ska upp och rida. Mm. Vill du veta en sak? Det skiljer bara 3 centimeter på oss, nu är ni skolsyster. Nej, jag är 1,68. Du är 1,65. Det är modell som är 1,65. Nu får vi gå upp till hästarna. Jag har dubbeltröja. Up to the horses. Jag går och saltar på jag bestämmer att du ska gå och salta. Ja. Det blir bra. Får du en massa borst och gos nu då? Och sen vill de nå ut och springa av sig. Ja, vi får gå och se. Ja, det blir ändå lugnt pass idag ändå, med tanke på att de har fått vaccin. Men de verkar ju väldigt pigga för att ha fått vaccin. Och har skadat sig. Ja, jag ska visa det sen. Har ni filmat henne? Nej, men visar inte det. Nej, men det är synd, så det syns ju inte mycket. Vi måste skicka in de här skären idag också. Nej då. Jag går och saltar. Superfön, ska vi tränsa ner? Jo. Det är den gulligaste som i hela världen. Ser du det? Mm. Har vi sadlat här? Mm. Jättesnyggt. Kom och hjälpa mig. Vill du rulla här? Jag ska byta pannband. Ja, vi får se pannbandet då. Så ni passar bara, för det är ponny. Så hon ska ha ponny. Hon är en liten ponny. En liten ponny.
lite bonny. Ja, jag filmar så och sen hela sitt på det. Så får vi se. Yeah. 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 Där jobbar Hailey. Och här jobbar Chloe. Jo, där går hon fint. Fortsätt jobba där. Och så lite ben om och så ställa henne inåt så hon inte kollar utåt. Där, ja, bra. Duktig. Paulina, hon har så fina rosa. Vad heter det? Där är bra, Chloe. Fortsätt jobba där. Lina har kämpat på också. Med sina rosa bättringar. Rosa bättringar. Så, ska du försöka trava lite, Chloe? Kan du korta tygen lite grann så du har lättare att jobba henne? Och så fortsätter du med händerna så. Alltså det är så varmt. Ja, det är det också. Men bättringen är faktiskt jättefina. De är bara lite mer rosa än alla andra. Jag tar och drar ut slangen bara. Så att vi kan spola av benen. Du är så duktig, Rut. Du är så duktig. Åh. Det är nackdelen nu på vintern. Nu är det ändå varmt idag. Att det är, kameran måste in och värma upp batteriet. För det håller på att dö. Men Rut var så söt. Hon satt här och kollade på alla nu när de red. Det var väldigt gulligt att hon gjorde det. Men nu ska vi in och byta häst. Modell får ju vila då. Eftersom hon har sytt i ansiktet. Men Chloe ska få rida Calypso. Nu ska vi se några gånger. Åh, varför zoomar den själv? Okej, men vi är klara istället. Eller, jag har gjort mitt. Jag har ridit nästa, min häst. Jag ska bara rida hennes, tyvärr. Och Chloe sitter på sin sista häst. Hon byter vantar, hon fryser. Jag är klar, jag går hem. Fast, jag har ju fixat här i stallet utan slangen. För slangen ser så här. Det är min lilla linbana för slangen där. Bara för att så här. Vi ska spola hästens ben, eller hästens ben sen. Den där hästens kamelisens ben. Ipsen! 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 Åh, Ipsen, lyssna på mig. Så jag har sopat och jag har putsat mitt pick och pack här. Eller mamma putsade åt mig bara för jag är inte så bra på att putsa. Här. Så jag har sopat här inne så det blir lite rent. Oj, den här kan jag ställa tillbaka. Så här är det här Chloes fodral. Det är sin sal hon sitter på. Alla tusentals trends, animetrends. Ja, nej. Jag släcker inte eller sånt nu bara för Chloe är inte klar. Och jag måste rekommendera denna. Alltså, riktigt. Så bra från... Jag vill inte ens ge mig på att säga det. Och så ska jag nog gå hem. Och fixa mig lite efter Konghälla. Inför Konghälla. Men titta här, vi har liten bobbisen och plishisen här. Hej kompisar, väntar ni på uppisen? Ja. Bob, han är ledsen. Bob! Han står och sover. Och gosigt att sova. Och plishisen. De är faktiskt väldigt lyx. För Kalypsan får inte gå ner i den hagen. Bara för det blir så himla blött för han. Så de här två. De har liksom en hel hage ner till vägen där nere. Då ska det gå så. Det är gott. Och här kommer Nelly! Och snuten, hon är där! Oh, Nelly! Ska vi gå hem? Ska vi gå hem? Ja, det är så fin! Det är så fin, Nelly! Men ja! Puffen! Puffen! Ja! Så kommer du ut! Hej, kompisar! Ska vi gå hem? Ska vi gå hem? Vad har du på huvudet? Stopp! Ja, vad har du på huvudet? Har du fågelbajs på huvudet? Hej! Jag vill åt muffisen! Jag vill åt den! Så snackar jag med mamma och klovar i Ipsen.
bajsar du? Nej, sitter bara. Hoppa, hoppa, hoppa. Ja, hoppa. Bra! Hopp, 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 hopp. Kom igen. Hopp. Bra! Hon kan ju inte, hon är ganska hopplös. Du är ganska hopplös ibland. Ja. Vad är det som att det är pappa? Jag har spelat för det här. En queen. Nu måste jag se hur jag kan starta det. Man måste sätta på tvn. Det låter. Tror jag är rätt då. Är det så? Kan inte måste man lägga av natten i säng så jag inte sätter mig. Värma kläderna i sängen. Securious, ja, kila ner, jag ska fixa. Nu kör vi här. Så, nu har jag spelat lite. Och nu så ska jag byta om. Till något jag kan ha när jag åker till Kongahälla då. Jag vet liksom inte riktigt vad jag ska ha för mina favoritjeans i Mutsia. Så vill jag inte ha dessa. Jag vill inte ha gopjeansen. Dessa då. Så ska jag ha. Sen så ska jag nog ha en vanlig tröja, tror jag. Inte den, för den är väl smutsig. Den spillde jag väl CC Green på, typ. Men denna då? Det känns ju nu från Gina Tricot. De är helt så vanliga. Ingenting. Ja, sen måste jag ha en bootcut. Och denna tröjan, den är så här en helt... Nu är den vrängd, men det gör väl inget. Det är en helt vanlig tröja och så är den så här utsvängd här nere i armarna, typ. Ja, det kanske man ska ha. Okej, nu ska vi göra ja-dagen igen ju. Jag vill ha ja-dagen, så nu ska jag bestämma kläder till mamma. Ni får se outfiten snart. Så att, ja, nu vilka kläder jag bestämmer. Bye! Nu Vilka kläder ska jag till mamma nu? Oj, där var ju en ny tjej där. Jag tänkte den här super den här de här. Men sen så alltså kanske jag tror inte det. För att vi ska gå på Kungälla. Hon kommer skämma ut för mig. Hon går runt i de här. Nu menar jag så. Jag bryr mig faktiskt inte. Men de är nog inte så sköna eller. Den har de här. Superhjälte. Det är små också. Mamma Mia kläder var jag nu. Ja. Så de tror jag inte vi ska ta. Annars hade jag dem så fullt slag. Men jag tror inte jag tar dem. De kan ligga där. Men till tröja. Socktröja kanske. Jag kan ta den här. Gud vad han blev arg. Alltså seriöst, kontrollera dina känslor. Den här har jag som förslag. Alltså, till mamma då. Här var min stomat. Oh, den här tycker jag är fin. Wow, jag älskar den här. Men hon kanske ska ta den då. Den här ska hon ha. Mamma, jag har en tjock tröja här nu, men du får inte se dem. Okej. Än. Så har den här tröjan. Den är jättefin. Nu tar den här tröjan. Så, behöver vi titta på den mer. Nu ska vi gå till byxor. Här är underkläder, va? Ja. Ja, de har de inte. Här var men mamma, du har ju inte byxgarderob. Jo, längst upp i lådan. Va? Översta lådan är byxgarderob. Nej, det är bara underkläder. Ja, men det är garderoben bredvid. Aha! Då får vi se ifall ni förvandlas dit också. Oj, här var ni också. Men gud.
som mig. Okej, här ska hon ha byxor. Och den, till den här tröjan så måste vi säga kanske jeans. Tycker jag är fint. Vad är det här för några jeans? De här tror jag inte jag gillar. De här var snicka, men jag tror inte jag tar dem. De är väldigt fina, men jag tror inte jag tar dem. Jag tar... Vad är det här för några byxor? Är det mjukis? Jag tar inte mjukis. Eller nej, det var inte mjukis, det var typ linnebyxor. Men... Ja, du, det var sommarbyxor. Jag tror jag tar... Hilly kom inte hit, för jag bestämmer om kläder till mamma. De här tar jag. De är så här utsvängda här. Bootcat. Bootcat, hej då Hilly. Men jag måste hitta så mycket. Men Hilly, du får göra efter. Jag ska bara bestämma kläder till mamma. De här tar vi. Jättebra. Ja, jag bestämde den tröjan. Ja. Med jag kan den. Berätta var de här kommer ifrån. Ja. De kommer från Li. Märket Li här. Under tjocktröjan. Och det är ingenting så här i fickan utan det är vanliga fickor. Okej, nu kör vi under tjocktröjan. Så den här tröjan kommer från Vermoda. Den är så här tajt här. Där var träningsbyxor. Här har ni ju till såna här. Men så inte det här är blus. Det här är, titta här. Men här är tjocktröjan. Ja, men titta här då. Här har blusar och sånt. Ta med kameran. Fast jag har redan tittat. Den här har jättefina blusar. Ta den under. Nej, men får bara ha den där då. Nej. Denna, då kommer hon bli lite så här smash girl som alla andra. Alla andra har ju såna här. Då kan mamma också. Så. Fast nej. Jag har ju redan bestämt en jättefin tröja. Jo, men... Okej, men kan du inte bara ta en vanlig baströja nu då? Ja. Då tar du... Men den har ju en sovit i. Okej, smycke till mamma. Mamma kommer inte byta örhängen. Nej, men ett halsband. Halsband går bra. Min bleka kines. Hon kommer bara ha en här var hennes risolständer. Hon kommer ha en vanlig... baströja ifrån... Jo. Varför sparar man sina bistudständer? De ser ut som här riktiga tänder. Jag tror inte ni vill se dem. Jag tycker hon ska ha det här. Jag tycker inte om det så mycket. Skojar du? Men har det? Har jag det? Det är bra. Det här smycket ska han ha. Det köpte jag pappa till, på jul. Hej! Filma då. Jag bytte byxor. Jag skojar. Jag byter igen. Men titta här nu då. Gud vad stilt. Mamma, ta bort det. Ta bort den här videon. Nej. Ta bort. Åh nej. Det här var inget bra. Inget batteri. Oh no. Jag fick en telefon då. Det går inte. Va? Det är dåligt mottagning. Men du. Går det inte att ladda med en sån här i bilen? Inte om låsen nu, tack. Jo, det tror jag. Kättrar. Annars får vi försöka värma batteriet. Det brukar funka. Jag faktiskt, en gång så la jag den i BH för att den skulle bli varm. Vi får se om det funkar. Jag kan hoppas att det funkar att ladda lite i bilen. Annars får jag ta med mig... Och jag kan göra så här annars. Nej, det kan jag inte. Jo, men du, den här kanske funkar. Den funkar inte. Jag får leta. Ja, det gör vi. Börja med att äta. Får ni bestämma vad vi ska äta då? Vad vi ska beställa av dig? Jag sa ogluten, för det är pasta och du ska ha köttfärssås. Det är jävligt roligt. Vi har ju extremt dåligt batteri på kameran. Så att vi får se om vi behöver filma någonting med telefonen. Och då blir det mycket sämre ljud. Har du väska idag? Snyggt. Men väldigt snygg väska. Nej. Men nu ska vi upp och äta och barnen ska då bestämma vad vi ska äta. Det blir precis så som helst. Det är två sit-ups som jag gjorde.
Och träningsverk i magen? På träningen så jag har skadat min axel när vi åkte skidor i Hemsedal. Så då gjorde jag sit-ups hela träningen. 102 sit-ups blev det. Mm. Det är bra. Okej, ta den bara fasta då. Mamma, du ska ha en vuxen pasta carbonara. Glutenfri. Okej. Okay. Och du ska få dricka... Jag vill ha något som är zero. Men mint! Jaha, Fanta grön. Okay. Bara det är zero sugar så jag nej. Zero sugar, med extra sugar. Alltså att antingen Cola Zero eller Fanta Zero eller... Nej, jag ska ha det. Fast nej, för man måste ha zero sugar. Och den där gillar hon ju. Hon är kul med den här. Fast det är ju bättre än vad man... Men jag kan ta en sån. Tar du en Fanta, det blir jättebra. Nu äter vi. Robin fick pasta fungerat. Och sen är det carbonara och carbonara. Så nu käkar vi. Fungi. Ingen god mat när jag var kompisar. Ja. Jag tittade på en jättegammal video, pappa. När vi skulle till Lilly och Lovis och titta på Melodifestivalen och du vloggade. Men jag gör det ibland. Ibland. Hur många år sedan var det senast? 10? Det var då vi fick som mest följare. Time for normal. Ser pappa ut som normalgubben? Okej, okay, ja, varsågoda då. Betalar du eller? Nix. Du måste säga ja. Det kostar 200. Mamma, vad är det ens? Vad har man i näsan? Han sitter. Nej, det är body cream. Åh, nej. Men vi har ju ganska många body creams, har du inte det? Kanske inte ens för 200 kronor. Aj, stopp, stopp, det är skönt att vara en ekonom i alla fall. Och en spara och en slösa. Vad ska du ha för något? Jag ska ha ett nytt shampoo. Ja. Och det här luktade väldigt gott. Mm. Respons ska vara bra. Det är från Garnier också, jag älskar Garnier. Mm. Har du shampoo och balsam då? Ja. Så kommer de. Titta här, Chloe. Pappa, titta här. Det här var verkligen en stor förpackning. Och silver, silver är bra. Mm. Bästa mascaran. Ja. Titta. Jag har ingen sån här. Jag har aldrig haft en sån här. Nej. Jag såg en sån. Nej. Nej. Och sen så måste jag ha såna här. Varför dem? Rut och typ halva paketet. Mm. Och jag har använt, och så hela den här råkar jag ställa mot lamporna när de var igång så den har smält. Oj då. Alltså. Ja. Jag får ju bara säga ja. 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 Är en sån här vill Ipsen ha. Mm. Och en sån här vill modell ha. Och sen så... Snälla, vill Alina ha torka sig med? Mm. Telefon. Men du, har du verkligen så det? Ja, det är nog sån va? Mm. Vi kan ju testa den så det öppnar du. Ja, kolla. Eller står du upp i mobilen så ser du vad det är. Du kan ju kolla på mobilen vad du har. Min telefon, den är så himla fin. Titta här, vad fin min telefon är. Mm. Det här var med hjälp av Ipsen. Ipsen trampar sönder min telefon. Mm. Ipsen var så duktig. Jag tar jag. Måste köpa sån här. Jag köpte en sån här också. För det är en sån här till håret när man ska bada så vill man inte att om man ska sitta där så vill man inte att håret ska bli blött. Då ska man också ha ett handduk för det är för när man har blött. Och också, det är bra. Ja, och nu sitter man så fick man. Jag gör en hal sen. Okej. Okay. Boob-tape. Behöver ingen boob-tape ännu, Chloe? Jag vill inte ändå inte ha det. Jag kommer aldrig ha boob-tape. Men tog du en sån här? Ja, men det var en liten gullig. Här är jag. Jag gör en hal sen. Vi gör en hal när vi kommer hem då. Stopp snacking. Då pausar vi här nu och så ses vi hemma. Bye, ciao! Så, nu är klockan... 17.49 och vi ska nu åka till bion. Är du hämtar plåster? Nej, du hämtar en jacka för dig själv. Det går inte att sätta plåster där.
Och jag skulle gå ut i bilen nu så sprang Chloe och så är det ju isgata. Och precis när jag sa absolut ramlar så ramlar hon. Men du Chloe, var du tvättat ditt hår med idag? Nej, men jag tog den i barnen så det läckte igenom. Jaha, du kan inte doppa huvudet med barnen så här. Jag tror det. Nej men snälla rara Chloe. Ja. Vi får knyta dina skor i alla fall. Så nu ger vi alltså ett nytt försök att ta oss här hemifrån. Men det är verkligen så himla himla lurigt nu för att det är verkligen skithalt. När det har liksom regnat typ idag och varit varmt. Så att ja, nu åker vi. Ja, det får du, vad är det? Eller måste man smuggla med? Nej, du behöver inte smuggla, man får lova med sig. Saker. Man får inte med sig en hel kasse, men om du har med dig en liten godisbit så går det bra. Kom nu. Så att man, men då kanske den tror att man har snutt. Nej, det tror jag inte. Nu är vi framme i Göteborg. Jag tog typ en liten powernap i bilen. Jag är så trött. Men nu är vi framme och vi ska... Jag vill berätta en sak. Ja? Jag var lite busig på. Vadå? Du tar till mig smör in axel. Ja? Eller ta i pen och smör in axel. Ja? Och ringet av det. Nej, det är inte mitt fel att du... Vad sa du? Ja, men jag har det. Jag kan starta parkering. Och ni som inte vet så åkte jag skidor i Hemsedal och ramlade. Jag har ont i mitt lår. Och skadat axeln. Ja, Chloe har ont i låret. Chloe ramlade. Men det var så att jag skiter fullständigt i om du inte blir bra i din axel, om du inte gör det som... Men jag skulle, och sen så blev jag så himla att jag tyckte jag hörde någonting bakom mig, så jag sprang till hela mitt liv in till mitt rum och satte mig där. Okej. Ja. Vadå? Hur ska vi hinna äta till 19:00? Nej men vi ska inte 20:10. Chloe, ska vi köpa en lägenhet här? En lägenhet? Nej. Alltså tänk om jag hade bott i stan. Fan vilken stress jag är där, jag får stressa ut en fot här ute. Nu har inte vi mikrofonen på för att den är så himla stor. Så vi känner... Jag gör inte är små just nu. Med pool! Med pool! Det är halt här också. Men det är mysigt att komma till stan. Jag och Robin bodde ju i stan när vi träffades. Eller han bodde i stan och jag flyttade här till honom. Nej. Oj, nu var pappa lite brusig här så gick vi mot rött också. Ajajaj. Kanske. Mm. Ligger det gluten i de här? Jag har flyttat av micken. För att den är så stor att ha inne på restaurangen. Surf lady. Brilleby. Kommer du ihåg Brilleby? Kommer du inte ihåg Brilleby? Det var ju de där bina. Vilka bina? Och så var det en som hette Brilleby. Ja, ja Biet Maja, ja. My lover. Dinosaurietåg har fastnat mer här inne. Dinosaurietåg. Gjorde du det, visst? Jag var på barnkanalen Bullybumpa. Vi hade kollat aldrig på den. Jag tittade på Sommarskuggan. Sommarskuggan var rolig. Vad är din mammas favorit bara? Jag var rädd för sommarskuggan. Helle Tabby. Nej, det var innan vår, efter vår tid. Pokémon. Nej. Sailor Moon. Det var när du var stor egentligen. Nej, det var inte. 22 år. Sailor Moon. Bacon. Bacon. Hon får ju liksom, vi får ju bara säga ja. Ja, det får ju bara säga ja. Tänk tusen, hon kräks för att hon har ätit mycket godis. Ja. Finns det som är jordgubb? Ja, det där är inte jordgubb. Det där är supersalt. Kan inte du ta, kan du hjälpa mig lite då? Men jag känner att jag har lite mycket i händerna. Stopp nu. Den här är hela familjen på. Jag gillar inte linsbågar. Jag får ont i magen av linsbågar. Men det är lilla gosslar. Ja. Det måste jag ju. Hur många är ritsar på att de kommer ont i magen efter idag? Vill du inte ha någon choklad där? Du, farmor. Nej. Vattenmelon med banan, melon, kiwi och citron. Fem spelet, så ni bara banan, melon. Det funkar till allt nästan.
Nu har vi kollat klart på filmen. Och för er som inte har sett den så var den bra, men lite konstigt slut. Men vi säger inte vad som händer i slutet ifall det är någon som vill se filmen. Men Chloe blev faktiskt lite ledsen. Den var lite sorglig slut. Men otroligt rolig. Men sjukt lång film. Alltså den började 8. Kom Chloe. Den började 8 och nu är klockan lite efter 10, så det var 2 timmar lång film. Alldeles med maken, så nu måste vi skynda oss hem till hästarna och ge dem kvällsmat. Oj, kolla, det kommer spårvagnen Chloe. Den ska till Angered. Alltså vi hinner, kom det inga bilar. Nu var det inte lika halt som det var förut när vi gick här, då var det glashalt. Men nu är det grönt. Grönt, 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 då får man gå. Vi går bara på vitt. Bara på vitt. Oj, här var det lite halkigt. Du, här var det glittrade på marken. Nu är vi hemma igen och hästen har fått kvällsmat. Hailey sitter vid sitt sminkbord och Chloe spelar Fortnite. Är det skojigt, Chloe? Jag har inte börjat trycka den. Nej. Vad gör man nu då? Nu börjar jag tills jag landas. Nu ska jag flyga dit jag vill vara. Att jag kunde få såna gamerbarn. Du Hailey, du får tömma din sån här. Den är överfull. Aj! Det är alltid överfull. Vad har du ansiktet nu? Nämen. Du spelar du också Fortnite? Ja, snygga. På våran tid spelade man CS. Vad är CS? Nästan samma sak. Sitter här i vänt. Spelade du Dota någon gång? Nej. Jag förstod mig aldrig på det. Inte jag heller alltså. Jag vet inte ens vad det är. Nej, inte. Spela lite Dota. Fan! Klart. Vad händer nu? Spelet bara jag och mamma på min tröja. Men då kan man skala sig över kanske. Alltså, jag orkar inte. Herregud. Rut, har du någon snigelsläm i ansiktet? Nej, snigelsläm. Nej, du smör inte in hundarna med någonting av dina kemikalier. Rut, vill du ha en lipbalm? Man kan ta en nosbalm. Lyssna inte på en. Då har de inte heller. För att de har surit. De har dödat mig. Inte har de inte fått sig. Vad ska han göra i vattnet, Robin, då? Ja, det är inte vi. Mamma, kan du spruta med ansiktet? Jag har ingen kraft där. Då, mer! Ja, men snälla då, det rinner ju bra. Men det här torkar upp i ansiktet så blir man uff. Nu måste vi ta Nighting Quill. Fuck mig. Fyra, den skulle jag ta in mig. Ska jag ta den? Ja. Herregud, Melly. Snälla, nu lämnar vi det här. Melly, kom nu mamma, hennes bebisar. Nej, jag kommer Rut börja moja. Hon vill inte. Ja, vad ska vi säga nu Chloe om din ja-dag? Är du nöjd? Mm. Har det varit bra? Men ja-dagen är inte slut än. Jo, vi ska avsluta här nu. Klockan 12. Ja, det är klockan om en halvtimme. Pappa, du har fortfarande inte börjat än. Kan du säga tack och elevpastej? Tack och elevpastej, hoppas ni har haft en bra dag. Vi är elevpastej. Och när vi når 1 miljon, då jädrar. Då ska jag. Vad ska du göra då? Ska spränga gården. Så nej, tack inte. Gud, det kommer ju för fan på en jättag alltså. Tänk, du kanske är typ 50 år då. Jag lever nog inte. Jag är död. Ja, jag är död länge sedan. Nej, jag ska inte. Nej, ni två spikrokhundar som stoppar i en massa grejer. Bort från min matta. Nu är det här spikten på den här. Kolla. Se filmen nu då när du ser vakter.